Äntligen har jag fått det mobila huset som jag ska bo och resa i under det kommande året. När jag ska ut på vägarna och leta efter Europas mest kreativa människor. Och jag måste bara säga att jag älskar mitt tiny house. I en kommande video kommer jag berätta mer om själva huset. Och inte minst om mitt besök hos Eco Tiny House som bygger sådana här hus här i Transylvanien. Tanken är att jag ska intervjua alla de här kreativa människorna här i huset. Men före det så har jag ett par videos som jag spelade in för några veckor sedan. Då fick jag chans att gå på ett event i Skellefteå som heter Creative Summit. De lockar till sig talare i världsklass när det gäller kreativitet. Så jag bestämde mig för att smygbörja mina videos redan då. En av talarna som fick mest uppmärksamhet, det var utan tvekan Moon Rebus. Okay, so I identify myself as a cyborg because I have some implants in my body that allow me to extend my senses beyond my natural senses. There are many things that happen around us that we don't perceive because our senses are limited. So I knew that if I unite myself with technology, I could approach to these imperceptible things that happen around us. Ja, det är ju rätt mycket att ta in här. Men som du kommer märka så var det väldigt spännande att sätta sig ner med Moon efter föreläsningen och prata med henne om kreativitet. I think that being creative is something that is in the human nature and it always has been and it always will be. Trying to look at the same thing in another perspective. And I guess it's what art is trying to do, no? Or like to share their own point of view of the world, or what they feel, or what they think. Första gången jag hörde talas om Moon, det var när jag läste en nyhet om någon galning som hade tagit på sig ett par kaleidoskopiska glasögon och burit dem i 3 månader. Hon reste då runt i Europa utan att någonsin ta av sig dem och lärde känna nya människor utan att kunna se deras ansikten. Hon har också utforskat möjligheter med 360 graders uppfattning genom att skapa ett par örhängen som vibrerar när det var rörelse bakom henne. Men det som kanske har gjort henne mest känd, det är det som kallas för the seismic sense. And then I realized that actually the earth is constantly moving, not only rotates by itself or around the sun, it also shakes constantly through earthquakes. And then I thought it would be fascinating to be united to this huge and natural movement, but most of the time imperceptible. So now I have a couple of implants in my feet that are connected to online seismographs. And whenever there's an earthquake anywhere on the planet, I feel a vibration inside my body. I see all this as cyborg art. I feel like now artists, we no longer need to use technology as a tool. We can use technology as part of our body and change our perception of reality. So designing our own perception. För att kunna dela sin upplevelse med omvärlden, tolka Moon ibland the seismic sense i form av dans och ibland i form av musik. Det som jag var mest nyfiken att fråga Moon om, det var vart hon får alla sina idéer ifrån. Vilka kreativitetshack har hon som vi andra kan lära av? Basically, I create everything like talking with Neil. Like we just talk. Ja, när man pratar högt om sina idéer, då får man ju ett nytt, mer objektivt perspektiv. Vilket kan vara ett bra verktyg för att ta sig vidare i den kreativa processen. And then we get drunk, we go for a walk. And like we create everything so that's like interesting this. What you said there, you get drunk. I mean that's for real. Do you see that as a tool to become more creative? Yeah, for me like let's go to a bar and then it's like okay, you know, I have an idea. Like maybe getting drunk, maybe drugs, you see things differently and then suddenly have an idea. Jag fattar att det här kan störa vissa. Men faktum är att det finns mycket vetenskapligt stöd för att alkohol och andra droger kan öka vår kreativa förmåga. Det här kommer jag undersöka djupare i en kommande episod på den här YouTube-kanalen. Och den som inte är intresserad av att utforska såna här typer av stimulanter kan istället lyssna på det andra tipset som hon nämnde i förbifarten. We go for a walk. Yeah, I guess maybe it's something physically walking and talking. For me it's like really, really helpful. Och att promenera, det har forskare på Stanford bevisat, kan öka ens kreativa output med så mycket som 60% jämfört med en person som sitter stilla. Efter att jag nu har satt mig in lite i cyborg-ämnet så måste jag säga att jag verkligen ser Moon Rebus som en pionjär inför framtiden. Idag betraktas hon av de flesta som en experimentell konstnär. Men många smarta personer menar ju att vara en del människa och en del maskin, det kommer bli den nya normen. I en kanske inte alltför avlägsen framtid kommer chipimplantat och andra saker som hon experimenterar med kanske att framstå som helt normalt. Kanske är det helt enkelt det logiska nästa steget i mänsklighetens evolution. Det här fick i alla fall mig att fundera vidare på. Hur kommer framtiden av kreativitet se ut egentligen? När vi alla har blivit cyborgs. I nästa episod på den här kanalen får vi träffa en av de andra talarna från Creative Summit. David Eriksson, kreativ chef på North Kingdom.
som delar med sig av sin framtidsvision om interspace. Han menar att det är svaret på hur vår kommunikation med varann kommer se ut i framtiden. Hoppas du vill följa med i det fortsatta sökandet efter Europas mest kreativa människor.